får vi gratulera Saga Rotting till vinsten i SM Pleasure Youth. Tack. Med sin häst Don't Dress Me Chief. Vad kallar du honom i vanliga fall? Jojo. Okej, okay. Hur kändes det i klassen? Det kändes bra. Ja, kul. Fast ja, lite att jobba på kanske sen. Ja, är det ditt första SM med hästen eller? Ja. Hur länge har du ägt honom? Ett år tror jag. Ja. Och vilken gren tycker du är roligast? Vilken gren passar er bäst? Pleasure och trail. Pleasure. Vad är det som är så roligt med pleasure? Att man får visa gångarterna och det är så roligt att göra hela tiden. Och det är hela ekipaget som bedöms, inte bara jag eller Jojo. Nej, okej. Okay. Vad är det du säger att det är lite att jobba på? Vad är det du vill jobba på nu då? Eller vad, galoppen och form och att han ska kunna gå långsammare och lite sånt. Ja. Vad har du då för plan för framtiden här nu? EM. EM? Ja. För quarterhästar då eller? Ja. Och var går det någonstans? Tyskland, Kreuz tror jag. Ja. Ja. Grattis igen. Tack så mycket. Då ser vi fram och se dig nästa år på EM. Tack så mycket.